Hej och välkommen till Fredagssoffan. Jag heter Charlotte Olsson och är projektledare och redaktör på Stadskansliet Kommunikation. Idag har Fredagssoffan lämnat stadshusets mysiga soffa och vi befinner oss i Boråshallen. Här kommer det att spelas två EM-kvalmatcher, den första på söndag. Redan för 2 år sedan så spelades en EM-kvalmatch här. Och då var det en succé. För det första så vann ju landslaget och det var i stort sett utsålt och hela arrangemanget räknades som lyckat. En stor förutsättning för att få ett lyckat arrangemang är ju att förutsättningarna finns för det, och mycket av det står Borås stads koncerns medarbetare för. En av dem som står bakom det här arrangemanget är Hans Frisk, som är verksamhetssamordnare på fritid- och folkhälsoverksamheten, förvaltningen. Vad har du gjort? Hur har du förberett dig för den här landskampen? Det är mycket samarbete med basket ändå som arrangerar den här tävlingen. Och de har gjort det mesta faktiskt med flaggor och allt möjligt som ska hit om från olika länder. Bland annat har vi gjort en liten omjustering på golvet där det ska vara så rent som möjligt, att en ren basketplan, och då har vi tejpat över handbollslinje och innebandylinje. Ska vi kika på det? Kanske? Så det är de här röda linjerna som har försvunnit från straffområdet i handbollen? Ja, det är det. Plus att gula linjerna kanske, som ni såg där borta också, som innebandy, som är inne på spelplan så att säga. Utanför spelplan så är linjerna kvar. Är det något annat att tänka på när det gäller till exempel press? Nej, vi har ju ganska bra förberett här i Borås med pressläktare som vi har här borta på motsatt sida här då, mot de nya stolarna. Och är det så att det kommer mer så brukar vi dyka upp med lite nya bord och sådana grejer uppe på befintlig läkta också. Säkerhet, har ni några tankar runt det? Nej, det är så inarbetat här i Boråshallen så att det mesta flyter på, och basketen som nu är i läge här då är inarbetad på att vad som händer och sker med säkerhet, så att inga speciella. Det är ju inte landskamp varje dag. Vad är det för verksamhet som drivs här i vanliga fall? Ja, på dagtid är det ju skolan, då Sven Eriksson-skolan, som håller till här. Och sen är det ju handboll och basket som tränar på kvällstid. Och sen har vi ju lite andra arrangemang i de andra småhallarna som är runt omkring här då liksom också. Ja, vad är det för hallar som finns här egentligen? Ja, detta är ju A-hallen vi är inne i nu just nu då. Och sen finns det ju B-hall som är nästan fullstor. Och sen är C-hallarna då som är delade i 2 små C-hallar. Där både gymnastik, pingis, badminton, ja, kampsporter som är att träna varje dag liksom så. Det är ju väldigt varierat. Hur arbetar ni för att möta de olika behoven som kan finnas? Ja, vi har ju lite dialog med alla föreningar som är här i hallen och skolan och naturligtvis också då liksom, så att vi försöker få det så bra som möjligt för alla som befinner sig i hallen. Just nu håller ni på med en uppfräschning av hela Boråshallen. Hur gjorde ni för att den skulle bli så att den mötte behoven? Ja, vi skickade ut en liten förfrågan till alla föreningar som är i och verkar i hallen. Och fick in lite svar. Vaktmästarna också. Vi var ju med och påverkade vad de tyckte och tänkte då liksom så. Och vi gjort en liten utvärdering här nu då. Och nu har vi börjat på med att sätta nya stolar då i första hand och här på läktaren för att det ska bli lite bekvämare för publik. Och istället för gamla träbänkar som det varit hela tiden innan. Så att det är första steget så att säga som kommer här nu. Så det är ena långsidan som de här stolarna är uppsatta i än så länge? Ja, det är premiären här nu då, så att de här sista håller på att fixa till här nu då. Så att idag är det sista arbetsdagen för dem. Sen ska vi bara städa upp och sen är det ju match nu på söndag då, liksom med basketen. Vad är det mer som händer framöver med renoveringen? Ja, tanken är ju då att vi ska gå vidare med stolarna här i första hand då liksom så. Och sen har vi pratat om att sätta en jumbotron här då, men jag kan inte undra hur långt det har hunnit med det också, men det är lokalförsäljningsförvaltningen då som håller i det arbetet. Då får du förklara, vad är en jumbotron?
Jumbotron är ju något som man kan titta på. Lite repriser, ja, reklam, klockor kan vi lägga in där också. Liksom så. Budskap med andra matchresultat och allt möjligt. Så att det är ju framtiden som hallar som måste ha sådana saker. För att göra upplevelsen ännu bättre, antar jag. Ja, just det. Då har man, om man skulle bomma något mål eller någon poäng de gör i basketen så kan man se det på reprisen istället. Vad har du för arbetsuppgifter i ditt dagliga, vardagliga liv? Jag har mycket kontakt med föreningar runt om på våra anläggningar då i Borås stad. Där vissa har ju egen skötsel på våra anläggningar där vi gör ett skötselbidrag. De har då har jag dagligen kan man inte säga, men veckovis kontakt med dem och hur det fungerar och alltihopa detta. Hur har du fått vad har i din bakgrund? Vad har du gjort innan för att få det här arbetet? Jag kommer ju från Växjö, kan man som alla hör med småländskan här då, liksom så att det har jobbat som både som vaktmästare och anläggningschef på Värensvallen i Växjö då, liksom så att jag har jobbat här 20 år innan jag kom upp hit för 3,5 år sedan. Okej, tack så jättemycket. Det var allt för fredagssoffan idag. Jag hoppas ni har en fortsatt skön dag. Ha det bra, hej då!